vidare med eh, vårt hemsidesbygge. Det som jag nu vill lägga till i eh, min sida här är att eh, om vi tittar på Codevyn så ser vi att i Codevyn har vi massvis med stylesheet taggar Att ha stylesheet taggar i eh, varje sida så att säga. Det är ganska opraktiskt. Jag vill ju separera innehållet ifrån hur innehållet ska presenteras. För att göra det här så vill jag ta all CSS som finns i den här filen, klippa bort den och lägga i en egen stylesheet fil för sig och därefter länka in den här filen. För att lyckas med den här manövern så väljer jag att skapa mig en ny fil av typen CSS Create. Jag börjar med att spara den här filen som stilmall.css. Nästa steg ska bli att kopiera den texten, eller rättare sagt klippa ut den texten som är stilmall ifrån indexhtml-sidan. Jag klickar på indexhtml och med hjälp av markören så tar jag allt som har med stiltaggar. Och klipper ut det. Växlar till min Style sheet-fil. Och klistrar in det där. När jag gjorde den här kopieringen så fick jag med lite saker som jag inte vill ha. Style vill jag inte ha med. Jag vill heller inte ha början på stil taggen med heller. Sådär, nu ser det här ut som en riktig stilmallsfil. Jag sparar den där. Vår hemsida ser nu plötsligt väldigt annorlunda ut. Allt vad stilmallar heter har ju försvunnit från den här hemsidan. Vi ser att till exempel eh, typsnitten har ändrat sig och eh, knappen ligger inte alls där den ska. För att koppla Stilmallen till en viss hemsida gör jag på det här sättet. Jag börjar med att under Text välja CSS Styles och Attach CSS Style Sheet. Jag får upp en ruta där jag kan välja antingen att skriva in ett namn eller en URL eller klicka på Browse för att hitta min stilmall. Där har vi min stilmall. Jag klickar på OK. Och hur vill, nu, hur vill vi nu använda den här stilmallen? Vill vi antingen länka till den eller importera det som finns i stilmallen? Det jag vill göra är naturligtvis att länka till stilmallen. Jag kan dessutom specificera vilken typ av media den här stilmallen är avsedd för. I mitt fall är det avsedd för att visas på en screen, det vill säga en skärm av något slag. Jag klickar på OK. Vår stil har kommit tillbaka. Jag sparar den här sidan. Om jag nu tittar återigen på kodläget, det vill säga vad det är som har blivit genererat, så ser vi längst upp på den här sidan att eh, den där raden har kommit till. Link href är lika med stilmall.css Relation, stylesheet Typen, Text, css Media är lika med Screen. När den där raden läggs till så skapas en länk till min stilmall. Och stilmallen används i mitt dokument. Som ni kanske märker så räcker det inte att bara vara duktig på att visuellt skapa sidor. Man växlar hela tiden mellan designerläge och kodläge. Så man behöver definitivt kunna båda lägen. Om vi tittar i filen stilmall.css så ser vi all stilmall som gäller för det här dokumentet. Vi kan editera till exempel fondstorleken på sidan från 12 till 20 pixlar. Spara sidan. Och titta på index hur det ser ut. Vi ser att typsnittstorleken på all vanlig text har ändrats. Jag kan ändra tillbaka det här genom att antingen gå in i min stilmall och ändra siffran där. Eller ännu äldre. Jag går bort till min, till min panel här borta. Under CSS Styles. Här finns det två knappar. Det finns All och det finns Current. Om jag klickar på All så får jag upp en fil eller en, en lista på alla stilmallar som används i dokumentet. Här har jag en stilmall, stilmall.css. Jag kan trycka på plustecknet och veckla ut det där. Nu dyker upp en lista på alla element i den här sidan som jag har gjort stilmallar för. Så där står i min lista än så länge. Om jag till exempel klickar på knappen Body så ser jag att här är alla värden som jag satte förut. Om jag klickar på Body, TD, TH, det vill säga texten som ska finnas här, så ser jag att fonten är av typen Verdana och så vidare. Om jag klickar där kan jag i drop down-listen välja några andra typsnitt. Låt oss säga Geneva istället. Jag kan ändra fontstorleken från 20 pixlar till något annat. Låt oss säga att det finns ett typsnitt som jag tycker är ännu snyggare än Geneva. Låt oss säga att jag tycker att Tahoma är ett väldigt vackert typsnitt. Jag kan då gå in i den här listan och skriva TAHOMA först. Skillnaden kommer att bli när jag skriver Tahoma först så där, så kommer webbläsaren som ska rita upp den här sidan för mig först att leta efter typsnittet Tahoma på min dator. Om jag har det typsnittet så används det. Men om jag inte har typsnittet Tahoma kommer den använda sitt andra alternativ som är Geneva och så vidare. Sist i den här listan ska det stå antingen sans Serif eller Serif. Serif är typsnitt med seriffer. En serif är de här lilla klackarna som finns på bokstäverna. Ni vet. Times New Roman är ett sånt där typiskt serif-typsnitt. Ett sans serif-typsnitt är ett typsnitt som inte innehåller de här klackarna. Ett typiskt sans serif-typsnitt skulle kunna vara Verdana till exempel eller Arial. Jag har nu ändrat i min stilmalsfil och När jag sparar min stilmalsfil så kommer jag att kunna se ändringarna på min IndexHTML-sida. Det finns många andra saker jag kan ändra på min stilmalsfil Allt som jag kan ändra på vad det gäller utseendet bör man dessutom ändra i sin stilmalsfil Om jag till exempel vill ha en annan bakgrundsfärg på sidan så klickar jag på Body Background Color och jag får upp en färgväljare där jag istället kanske vill välja en, en grön sida. Allt som har med stil att göra kan man ändra i sin stilmall.